Hallå där allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Jag är här med Debban Bebban. Tjena. Hörrni, vi ska ta och reagera på lite hockey idag, SHL. Det är skitkul att reagera på det. Det är liksom outforskad mark för mig. Jag vet lite om hockey, självklart. Jag är inte helt bakom flötet, men jag hänger inte med i SHL. Det hade varit kul att komma in mer och mer i det. Och det är dock väldigt svårt att hitta videos att reagera på. Men nu har vi det. Vi ska då kolla på snygga tifon. Och vi ska även ta och kolla på matchstraff för säsongen 2023 och 2024. Är det så att ni tycker om SHL-content, lämna för guds skull en like och skriv i kommentarerna. Om det inte blir mycket likes, då vet jag att ja, men då kommer jag inte köra någon mer hockey, utan då fortsätter vi med fotbollsspåret liksom. Så det är väl upp till er egentligen på ett sätt. Vi tar och kollar då. Snygga SHL den här säsongen, och det är världsfotbollen som blev den för 4 dagar sedan. Vi tar och kollar. Bunden vill inte kolla, märker jag. Och jag måste säga det, tifon i hockey är betydligt svårare att utföra än i fotbollen, för att det är oftast en mindre arenor. Det är min uppfattning i alla fall. Det är en bild bara. Och vi 71. Evigt en av oss. Det var ganska snyggt målat skulle jag säga. 80 år av hockeykultur. Alltså det är ju schysst, det är det ju faktiskt, men inget märkvärdigt. Här regerar klubben. Vilket lag är det? Ser ut som Frankrike. Nu ska jag säga guld. Ooh! Den där var fet. Växjö stad, gulden blomstrar. Förlåt. Den där gillade jag. Den var snygg. Oh, jävlar! Nu måste vi se här då. Färjestad 80-81. Gamla polare från tiden där vi gav sig. Holmström kiosk. Håkan Luke. Var det? Bryggeri. Ja. Ah, fet. Riktigt fet. Faktiskt. Superkvartetten. Vet inte vem någon av spelarna är. Skriv i kommentarerna vilka tycker ni är bäst i hockeyn på att göra tifon. Skåne stolthet Ruggle. Fett. Här är Skellefteå. Oh, den där är snygg. Den där är snygg. Det går snabbt här. Frölunda va? En av de största. Var det när Lundqvist sa hej då? Färjestad igen. Alltså det är fan hype med hockey alltså. Att jag inte hänger med är dåligt. Skellefteå igen. De går som fan. Den svartgula fanan vajar igen. Snyggt också. Varje dag som isen bär har mig närmare det hjärtat håller kärt. Okej. Men vad är det här för lag? Fan. Har inte typ Oskarshamn? Nej, det är Linköping ser jag nu. Det är Linköping. Ja, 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 ja. Jag tror att själ och hjärta är på väg tillbaka. Luleå va? Jävla vad fett! Shit! På Linus, när vi tror på Gud igen, på Linus Ohlmark frälsaren. Fetast hittills. Det där var fan min favorit i den här videon. Den där är fan fet alltså. Den där är fet. Pappas pojkar. Färjestad. Också snygg. Färjestad verkar köra ganska mycket med bara så här stora tifon. Oj, nyser jag på hunden. Som inte vill vara kvar här. Kolla vad han håller på här. Står som Allan Ballan. Nej, fett. Men de verkar gilla stora tifon liksom. Malmö eller? Stone Island-detaljerna också. Borta bra men hemma bäst. Känns som Frölunda? Nej, Modo var det, Modo. Straight out of Tallnäs. Den är fet, den är kul. Den är kul. Future will be history. Alltså är allt det här den här säsongen? Fan vad mycket de har hunnit med.
Jävlar vad snyggt. Snyggt som fan nu. Den där håller jag nog nästan som tvåa tror jag faktiskt. Från norra stå ekar det en sång. Är det Leksand? Hellö. Guldet ska hem. Skellefteå igen. Jag är imponerad. Jag är imponerad som fan är jag. Riktigt fint. 100% vi vill se en del två. Världsfotbollen, fortsätt gör SHL-content. Snyggaste målen, roliga moments, fulaste tacklingarna. Fortsätt fan. Jag vill ha mer att reagera på. Samma sak med Hockey Sweden 2.0. Den här videon är en månad gammal. Det är part 1 med SHL highlights. Som sagt, vill ni ha mer hockey, visa det då. Så SHL matchstraff 2023-2024. Får vi se vad som händer. Om det är tufft. Och jag är inte så jätte... Jag har inte superkoll på reglerna. Men man får inte vara ett kräk. Och där var en axel rätt upp i ansiktet. Inte så var beredd på det. Aj fy fan. Fattar den smällen när man är avslappnad liksom. In i sekretariatet för att kolla mer på den här. Ja. Väldigt tydlig. Och vi ser nästa klipp då. Där ska vi se då. Färjestad. Nej, Frölunda mot Linköping menar jag. Jävla vilken tackling. Vi ska se. Fy fan alltså. Man tacklar honom rätt i huvudet. Det får man inte göra va? Det är värt att titta på igen. Vi ska se. Åh, man hör publiken också. Axel tar ju... Innan han måste se... Han måste vända vilken sig smäll alltså. Jag tycker till och med att han saktar in strax innan. Han hoppar inte. Han... Det är ju det att innan han är låg. Det blir oturligt skulle jag kunna säga. Okej. Okay. Och då kan jag, det kommer råda delade meningen om det här. Okej. Okay. Kommentatorn tycker att det är olyckshändelse liksom. Eller vad man säger. Oturligt. Mm. Men det är ju en smäll rätt upp i ansiktet där ju. Fy fan. Han hjärnskakningar i hockey, eller? Första perioden... Vänta, har de bara spelat en eller har de räknat ner? De måste ha räknat ner. Jag tänkte att de har spelat en minut och 18 sekunder och så är det matchstraff då. Men nej, de har spelat en period har de gjort, såklart. Där kommer Oskar Stål-Lyrenäs. Ja. Eller att inte... Oj! Va? Det hängde man knappt med. Ja, vi tittar där. Tar in pucken mitt i banan. Snart kommer han där, upp, in, åker. Jaha. Ja, han går in framför han. Det är inte så att han kommer in och tacklar. Utan nej, det jag tänker också. In framför Modospelaren och lyckas träffa upp det mot ansiktet. Det känns inte som att det är en tackling är så en, liksom. En tackling som tar upp mot hakan, tar upp mot ansiktet och Dickinson ramlar ihop. Som men det är väl det, att man får väl inte göra mot ansiktet och sånt. Helt. Och jag tycker att det där ser mycket värre ut än vad det är. Det ser vi också på spelarna här som är uppe och hur fräsch som helst. Men som var helt knockad för mindre än 30. Hans. Jag tyckte att det såg mycket värre ut än vad det faktiskt var kommentatorn. För ett avslut så är det avblåst. Oj, vänta. Vem missade jag nu? Itzel fullföljer och skjuter. Och det jaha, de blåste innan och det gillar inte HV. Han är fan svinlack. Han får inte in ett enda slag heller. Det är två ruggiga tungviktare här. Båda över 1,90. Ja. Och vad de håller på fortfarande. Men okej. Okay. Så han blev lack att han sköt efter när domaren hade blåst. Det förstår jag också. Och sen får man då matchstraff när det är slagsmål, antar jag. För man får väl inte slåss. 2 minuter 30. Får båda de övriga spelarna 5 plus game fighting. Spel 5 mot 4 för HV71. Ja, jag tycker det är jättehårt. De har handskarna på hela... Jaha, det är om man kastar handskarna, eller? Jag lyckas inte med det. Alla de här frågetecken jag har, ni får gärna svara på dem i kommentarerna. 2 minuter utvisning på Filip Sandberg. Det kollar jag inte riktigt. Hur gick det till Hansel? Nu ska vi se. Var det en klubba i ansiktet eller?
Han åkte verkligen rätt in i... Såg ut att ta det här från den här vinkeln på Hansel. Ja, ah, den kändes billig. Den vinkeln kändes billig, men han åker ju upp under ansiktet. Efter videobedömning. Beslutet på isen i vaktår. 5 plus game, checking to the head. 5 minuter plus game, checking to the head. Och Filip Sandberg har spelat färdigt i den här matchen. Hej då! Sällgren! Oj! Vad händer nu? Ja, det är... Oj, jävlar! Den där är solklar, va? Det kan vi lugnt säga. Intressant på flera sätt. Vi tittar igen då. Aj! Vad paff! Eller? Vet inte. Rätt upp i ansiktet. Ja, ni får döma. Jag kan tänka mig att det låter lite olika. Det är irritationer och givetvis en missgivning där. Hans min också. Är det ändå för fighting, antar jag, eller? Ja, får vi se vad beslutet blir efter det här. Sylvegård och Granberg omkull. Emil Sylvegård får kliva av. Han får kliva av, okej. Okay. Jag börjar gilla hockey mer och mer. Och det här är tidigt in i matchen. Det var vart ett skott på vardera mål. Bara titta det. Ja, kanske. Aj, aj, aj. Huvudet in först liksom. Han trycker ju ner honom. Situationen, en liten spelare hamnar under och armarna lite högt upp. Det är inte någon jättefarlig situation, kan jag tycka. Nej, okej. Men, Wikegård. Du säger sådär varenda grej för fan, för att du är så jävla allanballan och tuff, eller? Jag tyckte det där, fan, usch. Sen är det svårt bedömt eftersom det är så tidigt i matchen, antar jag. Men det verkar vara det sista klippet. Och jag vill fan se mer hockey. Gör fler videos. För det finns typ ingenting att reagera på. Och om ni vill se det, så vill jag se det för fan. Tack för att du kollade videon. Vi syns fan imorgon igen med en till ny reaktionsvideo.